Idag så presenterar vi då regeringens förslag till en ny sexualbrottslagstiftning och den bygger upp på frivillighet. Förslaget som vi lägger fram det tar sin utgångspunkt i den parlamentariska sexualbrottskommitténs arbete och regeringen fattar beslut om det här på torsdag och sen ska naturligtvis då förslaget till lagrådet på sedvanligt sätt. Den här historiska reformen som nu regeringen lägger fram det är en samtyckeslagstiftning. Och den säger det som borde vara självklart, nämligen att sex ska vara frivilligt och är det inte frivilligt så är det olagligt. Och låt mig ändå börja med brottsoffren, därför att det här är också en reform som sätter brottsoffrens intresse allra främst. Vi vet att särskilt unga kvinnor är utsatta för sexualbrott och alldeles för få av de här anmäls och den situationen är inte acceptabel. Utan alla de flickor och kvinnor som utsätts för trakasserier och sexualbrott ska veta att vi är kompromisslösa mot sexualbrotten. Samhället står på er sida. Utöver bättre stöd till brottsoffren så innebär reformen bland annat att det ska inte längre krävas våld eller hot för att dömas för våldtäkt. Det innebär också skärpta straff och att två nya oaktsamhetsbrott införs. Det innebär också ett förbättrat skydd för barn. Den nya lagstiftningen innebär en skärpt syn på sexualbrottet. Fler handlingar kommer att räknas som våldtäkt och straffen höjs. Men det är också så att den här lagen är ett verktyg för att förändra attityder och värderingar i vårt samhälle.